I tunnelbanan. Ursäkta, går den här tunnelbanan till centralstationen? Ja, den stannar där om cirka 10 minuter. Är det normalt att det är så fullt? Ja. På morgonen reser många människor. Vet du om den här linjen ofta är sen? Oftast är den ganska punktlig. Kan jag byta här också? Ja, vid centralstationen finns många anslutningar. Finns det en tidtabell i vagnen? Ja, den sitter över dörren. Får jag ställa min ryggsäck här? Ja, ställ den gärna vid dina fötter. Kommer ett meddelande snart? Ja, de informerar före varje station. Hur många stationer är det kvar? 3 kvar till centralstationen. Är det här ett expresståg? Nej, tåget stannar vid alla stationer. Finns det luftkonditionering? Ja, men den är ibland lite svag. Kan jag köpa min biljett här i tåget? Nej, biljetter finns bara i automaterna. Är den här vagnen alltid så högljudd? Ja, särskilt när många pratar. Var är bästa platsen att gå av? Bäst är längst fram vid dörren. Ska jag tänka på något när jag går av? Ja, låt först de andra gå ut. Kommer centralstationen strax? Ja, nästa station är ditt mål. Hos veterinären. Hej, kan du titta på mitt husdjur en stund? Ja, självklart. Ställ det på bordet. Tack. Sen när hostar det så mycket? Det verkar bara ha varit några dagar. Behöver jag oroa mig? Nej, det ser ut som en lätt förkylning. Behöver det medicin? Ja, jag ger dig ett milt medel. Hur ofta ska jag ge medicinen? 2 gånger om dagen, morgon och kväll. Ska jag låta det vila idag? Ja, lite rörelse och mycket vila. Får det äta som vanligt? Ja, men helst något lätt. Behöver jag mäta temperaturen? Bara om det verkar mycket trött. Hur länge tar tillfrisknandet? Oftast 2 till 3 dagar. Kan jag gå en promenad imorgon? En kort promenad går bra. Ska jag ge mycket vatten? Ja, att dricka är viktigt. Är förkylningen smittsam? Nej, inte för människor. Behöver jag komma tillbaka igen? Ja, om 4 dagar för kontroll. Vad kan jag betala räkningen? Precis framme i receptionen. Kan jag betala med kort? Ja, kort går bra. På bensinstationen. Ursäkta, var hittar jag pumpen för bensin 95? Pumparna för 95 är direkt fram till höger. Måste jag betala före eller efter? Du betalar inne i butiken efter tankning. Har ni många kunder idag? Ja, det är ganska mycket folk nu. Finns det en biltvätt här? Ja, den ligger direkt bakom byggnaden. Är biltvätten öppen? Ja, den kan användas hela dagen. Var kan jag kolla däcktrycket? Apparaten står bredvid luftstationen till vänster. Kostar luften något? Nej, luften är gratis. Kan du rekommendera motorolja? Ja, den här oljan passar många bilar. Var står oljan? På hyllan. Säljer ni också spolarvätska? Ja, vi har flera sorter. Kan jag öppna tanklocket här? Ja, tryck bara på knappen i bilen. Hur mycket ska jag tanka? Fyll helst till markeringen. Var kan jag betala? Inne vid kassan. Tar ni också kort? Ja, kort går bra. Kan jag få ett kvitto? Ja, jag skriver ut det direkt. På turistinformationen. God dag, var finns en stadskarta? Stadskartan ligger precis där på disken. Kan du tipsa om en fin plats för promenad? Ja, parken vid ån är mycket populär. Finns det ett museum i närheten? Ja, konstmuseet ligger bara några steg bort. Hur kommer jag dit bäst? Gå bara längs huvudgatan och sedan till vänster.
Finns det guidade turer i Gamla stan? Ja, det ordnas turer regelbundet. Behöver jag boka plats? Nej, du kan bara komma. Var finns bra restauranger? I Gamla stan finns många mysiga ställen. Kan du rekommendera ett? Ja, den lilla krogen vid torget är känd. Finns det informationsbroschyrer här? Ja, en hylla står precis vid ingången. Har du tips för utflykter? Ja, en promenad till Utsiktsberget är fin. Var går bussen för utflykter? Från torget framför byggnaden. Finns det cykeluthyrning i staden? Ja, vid Stora torget vid ån hittar du en. Är centrum lätt att nå till fots? Ja, avstånden är korta och trevliga. Var kan jag köpa souvenirer? I små butiker bredvid stadshuset. Har du tips på lugna platser? Ja, trädgården bakom biblioteket är mycket stilla. I glassbaren. Ursäkta, vilka smaker har ni idag? Vi har många smaker, till exempel vanilj, jordgubb och choklad. Kan jag prova först? Ja, jag ger er gärna ett litet smakprov. Har ni också veganglass? Ja, vi har flera växtbaserade smaker. Vilken smak är extra populär? Många gäster gillar de fruktiga smakerna. Finns det glass utan socker? Ja, vi har en lätt variant. Var kan jag se priserna? Priserna står på tavlan ovanför er. Får jag glassen i bägare? Ja, bägare eller strut, som ni vill. Är struten krispig? Ja, den görs färsk varje dag. Har ni också toppings? Ja, vi har nötter, såser och små bitar. Kan jag blanda 2 smaker? Ja, ni kan välja flera smaker. Finns det också drycker? Ja, vi har vatten, juice och kaffe. Får jag sitta ute? Ja, ute finns det många platser. Var beställer jag serverad glass? Det gör ni framme vid disken. Kan jag få något varmt också? Ja, vi erbjuder varma drycker. Var betalar jag? Ni betalar direkt vid disken. I taxin. Ursäkta, kan du köra mig till centrum? Ja, stig in. Jag kör dig direkt dit. Är det långt härifrån? Nej, resan tar bara några minuter. Kan du en snabb väg? Ja, jag tar en väg utan mycket trafik. Är det alltid så mycket trafik här? Det beror på veckodagen, men ofta är det livligt. Kan du öppna fönstret lite? Ja, jag öppnar det en bit. Finns det fina sevärdheter på vägen? Ja, vi passerar ett gammalt torg. Kan du köra lite långsammare där? Ja, jag sänker hastigheten. Är torget populärt bland turister? Ja, många människor tycker om att gå dit. Får jag spela musik bak i bilen? Ja, så länge det inte är för högt. Kan du rekommendera ett café? Ja, nära centrum finns ett mysigt café. Åker vi förbi där? Ja, jag kan ta en liten omväg. Har taxin luftkonditionering? Ja, och sen går tyst i bakgrunden. Kan jag betala med kort? Ja, kortbetalning går bra. Får jag ett kvitto? Ja, jag skriver ut ett kvitto. Är vi snart framme? Ja, centrum är precis efter nästa korsning. Vid flygplatsens GOAT. Ursäkta, är detta rätt gate för mitt flyg? Ja, här går ditt flyg. Vet du när boarding börjar? Det borde börja snart. Måste jag ha mitt ID redo? Ja, ha det gärna framme. Kommer ett meddelande här? Ja, vanligtvis kommer info snart. Får jag ställa mitt handbagage här? Ja, ställ det bara bredvid din stol. Finns det toaletter nära? Ja, precis bakom hörnet. Var kan jag köpa något att dricka? I den lilla shoppen mitt emot.
Är det alltid så fullt här? Ja, många passagerare väntar här. Finns det sittplatser vid fönstret? Ja, där borta längs glasväggen. Får jag ringa medan jag väntar? Ja, det är tillåtet här. Ändras tidtabellen ofta? Ibland blir det små ändringar. Behöver jag fylla i något först? Nej, allt är redan klart. Kommer många internationella flyg hit? Ja, den här delen är känd för det. Kan jag gå till flygplansdörren nu? Vänta gärna på meddelandet. Är min plats i planet lätt att hitta? Ja, skyltarna är mycket tydliga. På flyget. Ursäkta, är denna plats ledig? Ja, du kan gärna sitta här. Kan du hjälpa mig att lägga upp väskan? Ja, jag lägger den i hyllan ovanför. Vet du om vi startar snart? Ja, vi lyfter om en stund. Får jag använda mobilen ännu? Ja, men lägg den på flygläge. Finns det filtar ombord? Ja, jag kan ge dig en. Kan du säga var toaletten är? Den är längst bak i gången. Blir det något att dricka idag? Ja, en vagn kommer senare. Har du flugit denna sträcka förut? Ja, jag har flugit den många gånger. Brukar det vara lugnt under flyget? Oftast är rutten väldigt behaglig. Får jag luta stolen lite bakåt? Ja, det går bra. Finns det ett säkerhetskort? Ja, det ligger i fickan framför dig. Blir det ett meddelande i högtalaren? Ja, strax före landning. Har du ett tips mot lock för öronen? Att tugga hjälper många. Är flyget långt? Det tar ett tag, men inte för länge. Kommer vi direkt till centrum? Nej, bussar och tåg går dit från flygplatsen. På parkeringen. Ursäkta, vet du om jag får parkera här? Ja, det här området är öppet för alla besökare. Behöver jag en parkeringsskiva? Ja, lägg en synligt i bilen. Får jag stå längre här? Ja, så länge du följer reglerna. Finns det ett område bara för personal? Ja, den är markerad längre bak. Vet du var utgången till byggnaden är? Stigen går där mellan häckarna. Kan jag ställa min cykel här också? Ja, till höger finns ett cykelställ. Är den här platsen ofta så full? Ja, särskilt på eftermiddagen. Finns det skuggiga platser? Ja, under de stora träden på vänster sida. Får jag vänta en stund i bilen? Ja, det är inget problem. Vet du om det finns kameror här? Ja, några områden övervakas. Är området säkert? Ja, det anses väldigt säkert. Kan jag också parkera en stor bil här? Ja, längst bak finns bredare platser. Var hittar jag parkeringskartan? Den sitter vid ingången på en tavla. Finns det en direkt väg till gatan? Ja, följ bara den lilla stigen. Får jag ställa ner resväskan en stund? Ja, ställ den bara bredvid din bil. I bilen efter semestern. Hur känner du dig efter den långa resan? Jag är lite trött, men på gott humör. Gillade du semestern? Ja, den var väldigt lugn och fin. Ser du fram emot att komma hem igen? Ja, jag längtar efter min egen säng. Har du packat allt? Ja, jag har kollat allt en gång till. Är bilen bekväm nog för resan? Ja, sätet är mycket skönt. Ska jag öppna ett fönster? Ja, lite frisk luft vore bra. Vill du lyssna på musik? Ja, något lugnt vore trevligt. Behöver du en paus? Inte än. Jag känner mig pigg. Var stranden höjdpunkten för dig? Ja, stranden var verkligen fantastisk. Vill du åka dit igen nästa år? Ja, det kan jag tänka mig. Har du druckit tillräckligt? Ja, jag har en flaska vatten med. Tror du att trafiken flyter på? Ja, det ser lugnt ut. Har du lust med en liten picknick senare? Ja, det låter som en bra idé. Vill du sortera bilderna senare? Ja,
Det gör jag gärna i lugn och ro. Är du glad att vi äntligen har kört iväg? Ja. Nu börjar den sköna delen av hemresan.